Tomteverkstan. Tomteverkstan. Ja, hallå, rullar vi? Ja, välkomna till den här extrainsatta sändningen. Vi är här på Viktiga Nyheter, sänder direkt från Tomteverkstan. Och jag, Sonja, är reporter på plats, har fått den exklusiva möjligheten att se arbetet bakom julen på nära håll. Vi kommer under sändningen få träffa människorna som ligger bakom att du och jag får ett fantastiskt julfirande även i år. Och här sitter jag med projektgruppen som har koll på allt. Vilma och Johanna, hej. Berätta lite om ert arbete här på Tomteverkstan. Ja, absolut. Men först heter vi faktiskt inte Tomteverkstaden. Vi heter faktiskt produktionsbolaget Christmas Corp Unlimited Inc. AB. Och vi har haft våra kontor här i Västsverige sedan urminnes tider. Men tomten och Nordpolen och allt det där. Ja du, hela den där grejen var ju en saga som vi lanserade ett år. Som sen har blivit sanning för många. Eller främst för barnamerikaner faktiskt. Nej, det är det här. Det du ser framför dig. Som är julens magi. Men vi har ju såklart under årens lopp skapat några karaktärer i vårt julspel. Som även får vara med i år. Vi har precis skaffat en ny tomtefar. Som på somrarna jobbar som Pippis pappa på Astrid Lindgrens värld. Ja, och en volontärarbetande tomtemor. Ja, som praktiskt nog förut jobbade som kock. Som tar fram julens bästa recept på mat, kakor och godis. Och eftersom barn gillar djur så mycket så har vi även skaffat ett samarbete med en djurpark nära oss. Där vi får låna renar inför julhelgen. Ja, så allt det där finns såklart. Men det är inte något magiskt hittat på. Nej, nej, nej. Allting är styrt, regisserat. Och välplanerat av oss här i Tomteverkstaden. Det är alltså ni som gör julen? Ja. Ni bestämmer över allt som har med julen att göra? Ja, precis. Spännande. Vi kommer inte hinna få besök av alla som jobbar på Tomteverkstaden i soffan här idag. Men berätta lite om de andra också. Ja. Vi kommer nu att få titta på ett klipp ifrån musikgeneralernas kontor. Där inne i musikrummet. Pågår ett intensivt arbete att skapa den allra bästa jullåten. Det kan inte vara lätt. Nej, verkligen inte. Och med tanke på att jullåtarna spelas från oktober till januari så sätter det hög press på kvaliteten. Och man kan ju tycka att allt är gjort redan. Det är liksom svårt att vara originell. Ja, vi har glada sångtexter och sorgliga låtar om ensamhet. Snabba upptempolåtar, långsamma ballader och ett helt gäng låtar i valstakt. Och fred på jordenbudskapet. Glöm inte det. Och alla dessa bjällror och barnkörer. Julias julpop. Rock and roll Christmas. Körsång. Allting finns med i julreportaren. Men kommer de att lyckas då? Vad tror ni? Ja visst, de är frosten där. Både Carola och Shirley Clamp har faktiskt visat intresse för att sjunga årets låt. Och om jag har förstått det rätt så innehåller den både akustiska gitarrer, finstämd körsång och ett tydligt julbudskap. En klassiker, helt enkelt. Så julen är kommen. Och hur har du levt? Ett nytt år skall skänka vad det gångna har kvävt. Ja, julen är här nu. Med ljus en kort tid för dem som vi älskar till människan bredvid. En önskan om god jul och ett gott nytt år med hopp om ett bättre där kärlek. And so this is Christmas for weak and for strong, for rich and the poor ones. The world is so wrong, and so happy Christmas. Small ones, let's stop all the fight.
Gruppen som jobbar med årets julkalender. Kan ni avslöja något ännu? Nej, det kan vi inte. Men vi kan säga att årets julkalender kommer att innehålla alla de viktiga ingredienserna. Som musik. Ett slott. Spöken och magi. Barn. Karaktärer från olika samhällsklasser. Både snälla gamla tanter och skurkar. Snygga virkade vantar. Mössor. Och halsdukar. Och i år så har vi fått tag på det allra bästa fejksnön. Det kommer bli succé. Det kan ni lita på. Det ser vi fram emot. Vi ska berätta lite om en annan grupps arbete också. Jo, så här ser det alltså ut då hos religionsredaktionen. Religionsredaktionen? Ja, julen handlar inte bara om presenter, julpynt, julgran. Vi la in lite religion i det hela också. Men alla är inte religiösa. Nej, det har du ju alldeles rätt i. Men vi har lyckats få in lite slags julfirande, i alla fall någonting som påminner om det, i alla olika religioner, traditioner, kulturer och seder. Julen finns ju nästan överallt nu för tiden. Det är vi mycket stolta över. Men, men enligt mig det bästa av allt, det måste ändå vara julevangelium. Alltså vilken bladvändare. En riktig hit. Den kan ni väl allesammans? Oh ja. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Gläns över sjö och strandstjärna ur fjärran, du som i Österland tänder stad herran, stjärnan från Betlehem sött, vakna vid underbar gård.
Ja, äntligen får vi berätta. Vi har hand om alla traditioner. Myter får vi också ha full koll på. Allt sånt är vår grej. Wow, välkomna. Kul att ni kunde komma hit i soffan. Alva, Leonard och Ludvig. Ja, men berätta. Kanske vi kan få lära oss lite nytt idag. Ja, Lucia sägs komma från södra Kuse i Italien och var ett helgon. Därav Lucia-kronan runt huvudet. Hon blev stucken med svärd i sidan. Det är därför Lucia bär ett rött bälte runt midjan. Men i Sverige så har vi, tack vare oss såklart, våra egna Lucia-traditioner och myter. Ja, vintersolståndet kring efter december var länge i folktron en farlig natt då gårdsfolket gjorde bäst i att hålla sig inomhus. Mm. Och man ska helst inte gå och lägga sig utan istället lussevaka. Mm. Det berättades också om lussenatta som inträffade den 13 december. Och det var då lussekärringen, en slags kvinnlig demon eller häxa, kom inflygandes med sina följeslagare. Läskigt, eller hur? Ja. Nästan som en blandning av påskkärringen och Halloween, liksom. Och ungdomarna fick sin egen tradition på årets längsta natt. De drog runt mellan gårdarna där de bodde för att sjunga visor, för att samla in lite pengar, skämta och skrämmas lite. Mm, traditionen med att ta in och dekorera en julgran har vi ju däremot snott brakt av 1400-talets Tyskland. Tada! Men varsågod. Ja, det här med att ge varandra julklappar började ju som ett skämt. Det var en lantlig tradition som innebar att byns ungdomar smög omkring på julaftonen och knackade. Eller klappade. På i stugorna. När någon öppnade så kastade ungdomarna in en skämtgåva, typ ett vedträ eller en halmfigur. Mm. Några som jobbat länge här på produktionsbolaget säger att man förr i tiden gav varandra en liten skämtsam smällklapp. En julklapp helt enkelt. Något som tack och lov inte lever vidare. Mm. Julen är ju traditionellt en familjehögtid, även om vi nu håller på att försöka uppdatera konceptet för att passa vår tid som jag är just nu. Men än så länge så är det att umgås med nära och kära som gäller. Att resa land och rike runt på julen är ganska vanligt faktiskt. Många mil kan det bli på vägarna. Ja, men det är ju viktigt att man kommer fram till firandet innan Kalle Anka drar igång klockan 15, så man får helt enkelt sätta sig i bilen och köra hem i god tid. Men kolla väglaget och vinterdäcken innan ni ger ut bara. Driving home for Christmas, I can't wait to see those faces. I'm driving home for Christmas, yeah. Well, I'm moving down the line. It's been so long, but I will be there. I sing this song. Pass the time away, driving in my car, driving home for Christmas. It's gonna take some time, but I get there. Top to toe in tailbacks. Oh, I got red lights on the run. As soon I'll be a free. Memories. I take a look at the driver next to me, yeah. He's just the same. Just the same.
I sing for you. Though you can hear me when I get through, and feel you near me, driving in my car, driving home for Christmas, driving home for Christmas, with a thousand memories. I take a look at the driver next to me. Driving home, driving home, driving home for Christmas, driving home for Christmas, driving home. Ja, nu har vi fått besök här i soffan av kalendergruppen. Om jag förstått rätt, John och Alice, och så Leonard och Vilma som har varit här förut. Ja, men berätta. När får man börja julpynta egentligen? Jo, julgranen, ja, kan man ju inte... gisses. Det finns ju så många missuppfattningar och felaktiga beteenden när det kommer till det här med julens kalender. Och det känns så skönt och härligt att vi äntligen ska få förklara hur det egentligen ska gå till. Jo, men jag tänker att julgranen... Ja, redan här i november så stöter vi på första krocken då med jullagen och detaljhandelns mål att få in pengar. Det är ju så att enligt julregelboken får man absolut inte sälja julpynt förrän efter Halloween. Men hannarna är ju väldigt otåliga. Ja, som sagt, julgranen sen kan man... är det faktiskt så att helgen den första advent är då man får lov att provsmaka glöggen och börja baka pepparkakor. Men inte före detta. Ja, och jag har glömt att tända adventljusstaken. Kan jag göra det nu? Ja, eller? Det kan du få göra. Två stycken kan du få tända. Två stycken? Mm. Ja, det här kanske man skulle gjort tidigare. Man börjar faktiskt på första ljuset. Ja, det kan man tycka. Så! Dekorationer. Vi måste prata om det. Hinner vi? Ja, absolut. Och julgranen kanske. Vid advent så är det bara julstjärnor och ljusstakar som får vara framtagna. Och sen är det temafärgerna som börjar sakta smygas in efter det. All in Christmas, det ska man ju vänta med faktiskt till ända in till julveckan. Så att, vänta hörni, vänta. Nej, julgranen! Kör. Kan tas in i julveckan. Men får inte kläs för en dag för doppade dagen. Nej, och lika så gällande julskinkan. Den ska grilleras och provsmakas på uppesittarkvällen. Men i vår stressade värld så är det ingen som följer de här reglerna, tyvärr. Men så här är det faktiskt. Vi har rätt. Och ni gör fel. Men sen... på julaftonsnatten den 24, då är det julefrid som råder i varje hem och hus. Då ska det vara silence, stilla, kalme, silencieux, silent night helt enkelt. Oh,
Välkomna tillbaka till denna extra sändning. Det ni just nu ser är ett klipp från TV-redaktionen här på produktionsbolaget vi kallar Tomteverkstan. Jajamän. Ja, det här är då TV-redaktionen som idag coachar julvärden och kontrollerar att tändstickorna fungerar även i år. Oj vad de kämpar. Det är svårt det där med tändstickor. Ja, de riggar också upp uppesittarkvällens familjeunderhållning och spel. Tror du någon vinner en bil i år eller? Och inte minst så väljer de ut vilken film som ska bli den framtida julklassiken. Vi har ju både haft romantiska komedier, actionfilmer och fantasy på repertoaren. Kanske dags för något inom ja, science fiction att bli årets julklassiker. Space Santa kanske? Mm. Låter lite intressant faktiskt. Ja, men nu är det er tur att berätta. Julklappsavdelningen. Ines, Annie och Tilde. Slå er ner. Tack. Bästa gruppen! Vi håller på att göra YouTube-filmer med paketinslagningstips. Ni är väl många som undrar, är det viktigt hur klapparna ser ut? Och måste de matcha juldekorationerna? Får ni reda på snart. Och vad ska bli årets julklapp? Blir det en bakmaskin och regn kanske? Eller ja, en robotdammsugare? Ja, eller sånt schack. Det har jag sett i dokumentären att ni gör med sån specialfärg. Ja. Vi jobbar också med andra viktiga frågor gällande julen. Till exempel hur mycket pengar som är okej att spendera på julklappar och pynt. Har ni tänkt på det? Och ska man liksom hugga ner massa träd och låta dem dö av torka bara för att det är jul? Är det så snällt mot naturen? Nej, är det rimligt att vi ska konsumera så himla mycket kött? Som skinka, korv, köttbullar och fisk bara för att det är jul? Jag vet inte vad... Det är orimligt! Ja, och hur ska ni förgylla juldagarna för de som är ensamma? Vi måste komma ihåg att vissa tycker om att vara själva. Ja, det kan ju vara skönt att slippa all ljusstress. Mm. Ja, även om att strunta i julen inte är något som vi rekommenderar här. Ja, och någon måste ju jobba på julen också. Ja, men extra betalt och snälla kollegor för er som jobbar på julen har vi såklart sett till att ni får. Vi vill att det ska bli en fin helg för alla, oavsett om man firar eller inte firar. Ja. Och ett tips till er tittare är att kolla er runt omkring och se hur människorna har det. Kanske du kan bjuda in någon till dig i år. Du kan göra skillnad. Ja, och allt härligt blir ännu härligare när vi gör det tillsammans. Ja, ja. Verkligen. Shine once more.
the star that shone before will shine once more. Maybe this Christmas will find us at last in heaven like thee. Pray for at least the love we've been shown. Närmar sig slutet på den här extra sändningen från Tomteverkstan från Viktiga Nyheter. Stort tack för att vi fick komma hit idag. Och innan vi lämnar över till Talangjakt Sveriges veckofinal tänker jag att vi ska hinna med en liten sak till. Det är nämligen så att jag har hört att Tomteverkstan har ett finger inblandat i det här med quiz och frågesport som har blivit så populärt. Ja, vi vet. Jag är faktiskt grejerna som kom på konceptet. Hela världen spelar ju quiz nu. Det ser bra ut på ditt CV. Som ni säkert förstår så ska vi nu avrunda härifrån med ett litet quiz som ni på produktionsbolaget Christmas Corp Unlimited Inc. AB har gjort till tv-tittarna. Kan du svara så ropa rakt ut i luften bara. Vi kör några av frågorna på engelska också för våra internationella tittare. Så häng med, nu kör vi. Fråga nummer ett. Vem har namnsdag på julafton? Eva. Question number two. The three colors of Christmas are red, green and... Right! Gold! Yes. Okej, fråga nummer tre. Pippi Långstrump gör sällan som alla andra. Var bakar hon sina pepparkakor någonstans? Och jag vet! På golvet! Ja. Question number four. How do you say god jul in English? Oh, I know. It's Merry Christmas. Yes. Fråga nummer fem. Vad hette julkalendern 2018? Oh. Men var inte det Storm på Lugna gatan? Ja, det var så bra! Question number six. Who is the singer of the most famous version of the song All I Want for Christmas Is You? Den är så bra den låten. Mariah Carey. Fråga 7. Hur många granar stjäls enligt SVT varje år? Närmast vinner. Va? Den här kan faktiskt jag ungefär 600 000. Och så sista frågan. Last question. Fråga nummer 8. Question number 8. What time of the year is Christmas? It's the most wonderful time of the year. Belling and everyone telling you'll be a good cheer. It's the most wonderful time of the year. It's the happiest season of all. With those holiday greetings and gay happy meetings where friends come to call. Parties for hosting
kudos for toasting and caroling out in the snow.